Tá bom. Oh! Hey, what the fuck? Fan, det här och lakringar och chili cheese. Fan vad bort från det. Jag vet att du gillar att snacka kack, men lugna. Åh jävlar! Monster kommer, monster! Jävel. Lever han? Nej fan. Men lägg av, det kommer jag att ta. Hur lever han? Hur lever han? Pass! Gå för. Min fucking mus! Min mus, vad händer? Han får upp mig en smuk. Jag chokar. Jag chokar igen. Alltså han fuskar! Men jag sköt han ju! En i sight, sight är... Nej, jag chockar! Vilket jävla garv! Vad du sjunker såhär! Och han ska inte garva om någon! Men fan är han? Du skulle sätta hur han dog! Be alla bara snabbt, oh my god, få så AFK i spawn, asså ni är re-huvud. Jag bombar också. Jag går inte ut, jag går inte ut. Jag går ut, jag skiter i. Kasper, vad fuck håller du på med? Kasper! Kasper! Oh my god, vad gör han? Vad är det? Nej, jag står och väntar på kameran. Kasper! Bro, jag säger jag måste fixa håret. Vi har ju AFK här, va? Vi har fucking två retards i spawn, asså. Hallå? Kasper, that's? Vad gör ni? Ja, nej men asså, jag är kringen ändå. Akta sight. Ja. Alltså det är vi två. Ja, jag är jättelåg också. En kotta. Kotta, kotta! Kom ut! Men Kasper! Dumma jävla krulltolt! Och du är så ful kniv och du är så ful AK. Alltså Kasper alltså. Kasper, du är fan dum i huvudet. Bro, jag säger jag måste fixa håret. Jag med. Sista. Kolla snabbt. Men det var lite fel format för mig, Kasper. Ah, what the fuck! Är den här snubben är djur, alltså? Det är lite fel format för mig, Kasper. Oh! Alltså, den här snubben, alltså! Grejen är ni och jag en som inte är på tid. Min är på tid. Ja, men jag kör fort ändå. Ja, jag med. Oh, nej, alltså, jag fattar inte. Det här fattar inte jag. Nej, alltså, jag fattar inte. Vad fan, de här chokladrutorna, fattar du då? Vilken choklad? Ja, nej, de fattar inte jag. Jag klickar bara på dem. Nej, alltså jag fick göra sånt här när jag blev kvalificerad för ADHD, då var det såna här grejer. Är ni redo? Är ni redo? Vad fan? Är ni redo? Asså! Jag såg en pink! Get it! Get it! What's this?
sista! Sista lådan! Jag svarar! Ey, what the fuck! What the fuck! Ey, vad... Fixa på mig! Ey, sista lådan! Sista lådan! Ey, vad sjuk! Ey, vad sjuk! Ja, men de två sista är låga väl? Ja, sista låga. Ja! Oh my god, det där var alltså, fan fan. Fy fan. Ljuddom. Hallå? Hör ni mig? Alltså jag ska droppa 30 på. De är hål! Utanför hål! Ja, det är perfekt! Fucking real alltså! Jag kommer butcha det alltså. Samens kok, helvete. Är på din sida, Noka. Du har rätt skriven om. Stav och Subaya med S också. Ja, då vet man. Han stav och Subaya med S. Litar man på en sån... Det ser jag av er. Tack som hade din resa 27 fucking månader. Är det så länge du har subbat? Tack som fan. Jag minns det du subbat. Julafton. Oh, Kasper. Är det Ace eller? Comedy, Venom, Music, Gibbet, 100%. Tack som fan för din resa 27 månader. Tack som fan. Alla såg ni det? Det där var det sjukaste skottet jag sett på AFN. Alltså... Kan du stöta mig för fan? Ring inte mig, jag fucking D-ranker, jag fucking torska. Vad händer? Åh, jag ringer mig! Jag dör! Vänta, ska jag spela? Eller? Nej. Snyggt. Jag måste ta i taken eller något. Jag har en knife this bitch alltså. Nej! Vad händer? Vad fan händer? Alltså, om vi torskar på det där. Ja, om du torskar den där rundan. Kommer han korta nu och han blir smattrad därifrån? Det är så fan. Okej. Oh my god. Åh nej. Snyggt. Fan vad lag gör den här fast. Så går jag. Jag tror det går bra att spela när man blir kränkt. Åh, Greta Thunberg! Bait. Han är på sajt alltså. Japp. Nej! Vad gör du? Anton. Det är jävla bugget ju. Skojar du? Alltså nu är det bra. Nu är det bra. Alltså jag hatar det jävla bugget alltså. Varför hoppar man helt random? Alltså skjut mig. Okej, så ni får se nu lite äldre highlights som är flera månader gamla, men ska vi helt ärlig, vissa är till och med från förra julafton. Men ser det som lite bonusmaterial, jag har inte lagt upp det någonstans innan, så let's go. 8 meter ner, nu flyger han. Oh my god! Akta långa, bakom höga. Såg som mig! Okej, de elda höga. Okej, jag bara gömmer mig nu. Ska jag gå från short eller ska jag gå från monster? Gör det då! Ja! Jag fick en i alla fall, jag skjuter! Det var du som var mitten av AWP. Stabilt. Ah! Fy fan vad rädd jag blev! Ah!